Ted Forsström och Kai Korkeaho började Radio Pleppo som ett sketchprogram på Radio Extrem, och nu har de flyttat showen till teaterscenen. Och den här pjäsen har premiär den 21 oktober och alla föreställningar lär vara så gott som slutsålda. Hur känns det så här att det är slutsålt redan nu? Blir man nervös att förväntningarna är stora? Ted Forsström. Det känns ju nog ganska häftigt faktiskt. Alltså det är ju, vi har ju inte på det sättet gjort någon vidare marknadsföring annat än på vår Facebookgrupp och sådär. Och det känns ju nog som att folk på något vis vill se mera Pleppo. Och det tycker vi ju förstås är jätteroligt. Ja. Vi har ju en lite äldre publik av det där. Ni använder ju ganska mycket svordomar. Ja, jag skulle säga att vi använder mer än liksom så här ungdomars talspråk på det sättet. Men är det nödvändigt? Om det är nödvändigt? Ja. Jag ska faktiskt säga att när vi gjorde Pleppo så valde vi att medvetet att inte använda så mycket svordomar. Åtminstone inte såna här svordomar på svenska och såna som finns. Så inte tycker jag egentligen att det är nödvändigt, utan det är ju allt man kan använda av komisk effekt. Men hela språkbruket liksom, ni är ju förebilder för unga ändå. Ja, det är just så att vi försöker ju använda liksom det språk som ungdomar pratar. Mm. Inte det någonting som vi medvetet har då valt att liksom ha mera svordomar än vanligt. Nej. Det där, vi har ju här på Radio Vega äldre lyssnare och ni driver ju faktiskt med åldringar. Jag menar, här är ett citat så här. Pensionärer och mummorna är ett roligt släkte och utdöende. Mm. Är det så? På ett sätt så är ju äldre människor alltid utrotningshotade, men att det är ju också att vår poäng med det är ju inte att driva med det, utan att det är ju att lyfta fram det. Men det hyllar ju faktiskt. Men har du läst kyrkpressens insändarspalter idag? Eller hört på Radio Vega huvudstadsregionens nyheter? Nej, det har jag inte. Jag har jobbat hela dagen, så jag har inte hört. Alltså någon har blivit upprörd för det kommer att vara i morgon eller lokaltidningen, jag tror. Men alltså pensionärförbundet funderar på att stämma er. Jaha, på riktigt. Det är ju ganska konstigt faktiskt, för att det är ju hela med den här showen och allting så lyfter vi ju fram äldre människor. Ja, men de tycker kanske inte att ni lyfter fram den på rätt sätt, att vad har ni emot äldre människor? No, de har ju inte sett showen, så de kan ju inte riktigt veta på vilket sätt vi lyfter fram dem. Men någon kan ha sett det som signaturen Gurli till exempel här som jag ser, som säger att det är oerhört hur ni driver med åldringar. Klär er ut till kvinnor. Och sånt här. Och sen talas det om att det där att man undrar, det här var på webben ett inlägg att du och Kai har ju känt varandra länge. Och ni är kända för att klä ut er till kvinnor och ni bor tillsammans, så är ni liksom på riktigt så där, vet du vad jag menar? Vi bor ju inte tillsammans, utan vi bor ju här i Vasa nu. Aha, men medan vi jobbar. Men är ni så där, du vet vad jag menar? Vad menar du? Nå, att vi är ett par? Ja. Som ser ut oss till kvinnor. Nej, det är vi nog inte. Alltså, vi sysslar ju med teater. Men ni är inte bögar då på riktigt? Nej, jag vet inte vad det har liksom någonting med saken att göra. Jag kommer här tillsammans med min flickvän för tillfället. Men inte vet jag. Mm. Men ändå, så det sista var att det var just här, när jag kollar det som kommer att gå ut i nyheterna på huvudstadsregionen, att till och med Håkan Omars tänkte att borde han backa nu när det blir sånt rabalder i pensionärsförbundet. Har Håkan Omars sagt det? Så står det på våra nyheter. Det tror jag nog inte att han har sagt, för han har nog inte sagt något. Alltså det här är första vi hör om det här. Är det så? Ja, alltså vi har nog verkligen inte sett om någonting. Vi har nyligen skrivit en hel sida till vårt programblad där vi hyllar äldre människor och att det är hela poängen av vår show. Det är verkligen inte liksom att vi försöker kämpa dem. Nähä. Poängen med allting är liksom att vi tycker att de är bra. Nå, fint. Det här klarar du bra, vet du, Ted Forsström. Ännu en sista grej. Alltså, bandar du det här nu eller? Ja, det är bandat nu. Här ännu en sista grej bara. Okej. Okay. Det visste jag inte att du gjorde, men aha, förlåt. Men du kan ju hindra det här att gå ut. Men jag tror inte du kan det, därför att jag ska hälsa dig samtidigt från Successmorgonsgänget.
Det här är ett skämt. Du tyckte att det var mer trovärdigt om jag ringer. Ja, jag vet inte. Jag gick nog helt på det här, ja. Beklagar. Ja, nej, men det blev en bra jobb att nå det här. Ja, no, it har pensionärsförbundet stämt er och it har Omar sagt något annat heller. Jag tänkte att det här kan inte. Ja. Okej. Okay. Nå, bra, det var Janne. Som... Ja, det låter nog som någonting som han sa på det här.